Mattek04 här och Jacke P99. Vi kör lite mer techit för det är jättekul. Kaching! Och jag har just förstått att man kan göra så här med en Remnant Pick. Så här. Wow, lava! Och jag har en emerald. Hej då! Förstör lite min redstone. Min redstone. Min redstone! Alltså, det här är lite för bra känns det som. Nej, det bränns. Där, vi ska bygga här. Boom! Uranium. Va? Uranium. Men hur länge räcker den här nu då? Hur länge som helst. Funkar det då? Räcker en redmeter pick hur länge som helst? Ja. Det är aldrig slut, ser du väl? Fail. Eller så räcker den så länge så att du hinner typ aldrig ta slut på den. Det känns som att jag har lite för lågt ljud. Haha. Jag har för mycket saker. Redstone. Ta torches här inne. Varför var det inte så här från början? Va? Varför var det inte så här superladdat från början? Men det blir så. Jag använder min karter. Din vadå? Katar? Ja, Katar. Jag vet inte varför jag ska ha Nikolit egentligen, jag bara vill ha den. It's for golden. Vad fort det går att mina så här. Okej, då tänker jag bara... Skit i att det blir mörkt och gör en strip mine. Ja, precis det jag tänkte göra. Hjälp till. Akta! Akta! Ja, bara lava. Lava är inget farligt. Jo, det kan vara farligt. Diamant! Mina diamanter rör ej mina diamanter. You don't wow! Men jag gillar inte diamanter, det är häftigt. Du rör lite med diamanter. Jag har ju diamanter och har ju sina jävla... Vad heter de nu igen? Sak. Va? Ah! Hej, titta hur fort det går att hugga upp sidor. Ah, fail. Strip mine! Vad är det här? Jag är inte beredd på det där. Ja, nu går vi hit upp. Vad är det här? Nu vänder vi hit åt stöd. Mina. Vadå, hittar du nu? Emerald. Kanske på Emerald. Vad är det här för mycket lava skit? Jag hade en zombie. Alltså hade jag vetat om det här förut, då hade jag gjort Redmatter Pick för evigt sen, även om vi gjort det här på ganska länge. Varför försvann du? Du skiter i redstone. Ja. Men jag har så mycket redstone. Vänta, jag måste slänga ut lite. Åh, vad fan. Vänta, ha oss igen. Tack. Det är första gången någonsin typ som jag inte besett ett torches överallt. Här har du rubiner. Ja, vi tar rubiner. Va? Vi tar några rubiner. Sätt ut.
långt bort där från huset. Rätt så. Wow, jag tror det kommer lava. Vi har redstone. Så det finns gott om redstone. Kanske inte ska ha min jetpack på mig just nu bara. Alltså, på mig bara. Yay! Hur fort kan jag flyga upp nu? Inte fort alls. Jag tycker jag går fram. Alltså det går mycket fortare än vanligtvis i alla fall. Med en diamantfick eller något. Och då går det för jävla långt. Perfekt story. Igår så blev jag överlycklig. Mina diamanter. Det är diamond. Bort med dig. Vad fan? Hugga hitåt. Men igår blev jag överlycklig. Jag hittade mina första nederkvartsbitar. Nej. Det gjorde jag. Jag gick typ 5000 meter på Rökeö. Bara för att få tag i en nederkvarts. Och jag fick tag i det. Jag tog 4,5 stack. Vad är det? Ah, har du mat? Jag tänkte inte på att man behöver käk. Jag borde också käka. Offla lite sten. Det här är tung sten ju. Det ska jag ha. Bra. Oj, jag hade viss käk på mig. Sorry. Här har du. Jag hade käk på mig. Tungsten är ju... Mitt käk. Värt mycket. Mer lava. Du skämtar. Nej. Alltså nu kommer det bli hur jobbigt som helst att gräva saker. Ah, lavan sprids ju. Fattar du väl? Det kommer bli tråkigt att gräva efter ett tag. Ja, men det är faktiskt kul. Yay, utgrävning. Wow. Jag blev jätteförvånad när jag först såg det där stället. Jag tänkte, vad i helvete är det här? Det här är mycket bättre än X-ray. Varför kör du? Jag hittar lava. I'm just mining. Det är diamanter också. Gjorde jag. Va? Jag gjorde. Gjorde jag eller du? Jag. Hej, någon tog min... Nej, jag hade. Visst pratade du då. Alltså, det känns som att det här går för fort. Team Master and Jackapinity discovers the super overpowered red matter pickaxe. Ja, nu. Vi har gör det så stark svärd. Jag vill också göra en katar. Gör det då? Det kostar så mycket redstone. Eller red matter. Jag har redan 54. Eller 56. Jag menar för mig med att ge mig lite. Jag tar plats med Nicolit. Det ser ju tråkigt att ha Nicolit. Ja, det var för att det är kul. Det tar väl jag med då. Här var det också utgräp. Va? Vart först? Whoop. Hej. Hej, vad gör du? Hej. Bastard. Vi ska komma hem nu då. Gräv åt det här hållet för det kommer vara vatten då. Jag hjälper vid kanterna så här. Jag vet att det ska vara vatten åt det här hållet. Kolla kartan. Vad är med det? Bara gör lite pinnar och... Åh!
Vi är hemma snart. Ser du? Vi ser vårt hus. Ja, det gör jag med. Det är absolut en jävla skit. Nu tänker jag göra så här. Fan gud. Inte över vattnet för helvete. Jo. Jo. Är det diamanter? Ska jag också komma upp då? Var tog du? Var försvann du? Bort! Vad tänkte du för? Jag vill ha vatten. Kan inte jag följa med? Ska inte komma vatten? Snart då för fan är det vatten. Jag tycker att jag hugger väldigt konstigt ut. Vänta. Nej, nu får du allt vattnet komma snart här. Jag behöver bli pissed av. Vad hände? Jag kom bort till Red Matter Pink, jag blev förbannad på det. Vatten! Fly! Jag hinner inte fly. Jag kommer fan drunkna här. Vad hände? Brann upp. Jävla vatten, ursäkana! Jag hoppas i alla fall att mina... Det ligger i vatten, ja det gör. Jag menar att min kve, alltså sakerna ligger på land så här. Var du lava eller? Ja. Nu är jag nere igen. Jag har gjort en rutschkana. Vill du åka? Är det där diamant? Du kommer ju lava på din egen plan. Hej till. Smart. Vi hade inte så mycket verktyg på mig egentligen. Är det värdefullt? Lite. Nu tänker jag gå hem. Eller förresten, vill du tepa hit och ta dina grejer kanske? Är de där? Fuck. Jag råkade komma hem. Men är mina saker är där? Fan. Jag kunde inte se något som hade med det att göra. Jag tror några brann upp. Några? Jag hörde faktiskt att de brann upp. Jag är inte så mycket värdefullt. Egentligen. Om du tänker så. Kul. Jag tänker inte ens grilla det där. Däremot kan jag offra de här för att få lite diamonds. Kan jag få en grön påse av dig? Hade du den sånt i påsen? Kul! Ja. Kul! Disconnectades. Strax tillbaks.